Det här är 2000-talet och mycket har hänt med. I Norge är jag svensk, hemma är jag utländsk, yeah. Ja, ni som vet, vet. Man vill ju rulla genom livet och endast bedömas på sin fäthet. Så många gånger jag blivit stoppad av polisen, fått misstänkta blickar när jag går in i butiken. Och frågan jag möts av om och om igen. Hej, var kommer du från egentligen? Mamma släckte slaver, farsan som var slava. Men nu står jag här, jag tror att jag stannar kvar, va? Födde uppvuxen i det mellanförskapet. Kanske mina barn ska...